Välkommen mina damer och herrar. Idag kommer vi laga sojabiffar, gul ris och en hemmagjord gräddsås för 4 pers för endast en enda 20-lapp. Nu åker vi och handlar på jättebilliga mataffärer i Stockholm. Sitt och luta er tillbaks medan vi åker mot affären. Titta här gärna på hela avsnittet. Det finns mycket att lära sig idag. Wow! Partybuss mitt i vägen. Helt tom. Den här corona har satt sina spår. Vi har inte tid. Vi måste gå handla mat. Till alla som tror att BMW är snabbare än Volvo, kolla här, ska vi visa att det inte är fallet. Volvo är snabbare. Bye bye BMW. Nu har vi kört hela natten, äntligen framme. Dags att shoppa. Detta ris kostar 10 kronor och vi kommer bara använda hälften, vilket blir 5 kronor. Sojabure, ett paket kostar 10 kronor. Vi är uppe i 15 kronor då. Och så lägger vi till en milda gräddsås, matlagningsgrädde, för 5 kronor. Det blir sammanlagt 20 kronor. Nu tycker jag att vi lämnar bilen och går hela vägen till våran cykel och cyklar hem. Ska bara ställa in lite musik först. Och så kör vi hem och lagar mat. Wow, milda matgrädde. Räkna 2, 4, 6, 8, 10, 11 stycken såna här för 10 spänn. Ja, vi börjar gå in med lite, vad är det här då? Det är solrosolja. Nu kör vi. Vi går in med lite Maggi-smaker som jag har krossat. Så, bam. Det är så mycket smak i de här så att ni behöver ingenting annat. Knappt salt ens peppar, knappt. Trots det så saltar vi lite i alla fall. Ja, men då går vi ej. Det är så den ska se ut, tror jag. Kan vi öppna lite och se? Ja, men det ser... Ja, det ser nice ut. Det är så jävla, det behöver inte lika länge som kött, eller vad säger vi? Ja, men då går vi här. Bam! Jag tar de här. Vi gör de resterande här. Så nu ska vi göra en hemmagjord brun gräddsås. Vi lägger i lite Maggi buljong. Folk brukar ha kalvfond. Så jag tänkte att det här blir ju som fond fast i pulver som vi ska smälta ner. Och så kommer vi gå i här med en sån här vegetarisk buljong. Det här ska smältas ner. Lägger lite olja. Så att smakerna från köttet. Eller sojaköttet är kvar här. Med buljonger, olika smaker. Ska vi lägga grädde. Så tycker jag att det här ska bli bra faktiskt. Vi får se hur det går. I Skåne, bara 15% fett. Ja, jag är från Skåne. Men vi hoppas det här blir bra.
Hör om. Det ska inte bli så tjock. Det ska bli härligt att bara ge en såsig grej. Tänk på, hela den maträtten är för 20 spänn. Du vet, det är när man har sin sista 20-lapp på månaden. Som man... Då kan man inte vara så kräsen. Men så gott som möjligt ska vi göra, eller hur? Det kommer komma många sådana här olika 20-kronors recept. Håll ut och stanna kvar. Wow! Njam. Uff! Okej, det här ska inte ni göra. Men jag kommer gå in med lite sweet chili sauce. För att få lite sötma och lite styrka. Och se om det hjälper. Perfekt. Riktigt, ni tvättar riset ordentligt. Det är så, nu ska vi göra ris. Som Filippon. Mr. Filippon. Hur gör man perfekt ris? Det har jag försökt i många år. Faktiskt, Filippon lärde mig hur man gör perfekt ris. Vattnet ska vara dubbelt så mycket som riset. Hur vet du exakt hur mycket ris det är? Du tar fingret ner så. Sen tar du det här, betyder strecket det där. Du lägger den på toppen. Här. Sen häller du på vatten. Fram tills den kommer upp precis till tummen där. Perfekt med vatten. Den går i här. Mellanvärme. Det är så att jag gillar mixa med mitt ris lite så det blir lite smak. Så vi lägger i lite färg. Gul. Kommer gå i lite salt. Inte så mycket. Och lite olja. Och yellow rice. Inte att det smakar något annorlunda. För det är bara färg. Nu kommer jag också gå in med lite gurkmeja. Så. Pyttelite. Och riset som vi använder kostar 10 spänn. Men det skulle bli hela kastrullen. Så vi behöver inte använda hela, eller hur? Vi använder halva. Och ändå kommer den fylla den här kastrullen. Hälften av 10 kronor blir 5 spänn. Så mina damer och herrar. Så här ska det se ut. Fin, vacker ris. Kornen ska vara några minuter till så är det helt klart. Okej, ska vi demonstrera lite. 20 spänn. Hela den här pipla kastrullen alltså. Här har vi fin hemmagjord värsta gräddsåsen. Och här 11 såna här. Undrar vem har er där hemma. Om ni är 4 pers kan äta upp allt det här. Undrar det alltså. Nu häller vi upp. Jättehärligt. Vad gör vi då? Bara för dekoration lite.
persilja. Så kan vi lägga en sån här. Här. Nej, det ska vi inte alls. Så ska det se ut, mina damer och herrar. Det här är ju all sås. Eller ska inte ha så mycket sås, men vi lägger den så. Husmanskost? Why not? En liten twist. Och det här är vegetariskt kött. Det smakar nästan exakt som kött. Så här ser soja ut. Videon så kommer det en massa fler och massa spännande reseäventyr och recept och 20 kronors recept och allt möjligt. Prenumerera gärna så kommer vi bygga den bästa matkanalen en dag på YouTube. Ha det så bra, mina vänner.